Hardcore, hardcore. Ja, det är en show. Tack. Katten. Det är faktiskt spelat. Är det en japaner ständigt? Jag har inte spelat det. Se det? Kan man drifta ibland? Ja, att man drifter är ju säkert bäst. Det ser ut så lite. Då ska man pusta en B. Pusta B. Sitter och sätter. Ja, jag kommer på en jag ska faktiskt spela Så något. är det där som högre och sätter vänster. Okej. Mute is there! I do not know what card to pick. Jag får finna den mest hardcore på den. Strias! Du hörde mig. Nej, det ska vara några grejer. Man kan skifta färgerna här. Bilen. Jag vill säkert köpa bilen på det. Då blir det inte jag Var det Supertron där? spelar. Supertron, hur är det? Skifta färg. Ja, jag är ju sett. Vad det heter? Ja, jag tror grönt ställer. Det är alltid Mittöstern bästa. Är du sett skifta färg på som? Jag valde att acceleration. jag valde att bilen till jag var leira eller. Okej. Kom man klar? Det är man där. Let's go! Okej, kassett kostymman. Kostymma. Smittar A, boostar B, så kan man drifta till vänster och höger vid R-klassen. Wow! Trushframe är shoten för att spela, ja? What? Ja, visst du missar som kontroll. Visst du missar kontroll i det chip nu. Ah, ja, visst det. Och visst du missar för den Louis, då du springer upp för den boost, så det är dodgen. Visst du missar Hela kontroll. poppan går. Hör efter. Energy, fast med det Okej, point. Då är ett landet så. Det är dodgen. Det är B energy, boost energy. Så jag måste att det händer vid där. Släpp kan som störst efter. Okej. Thank you. Det är klart att boosta. Så har man boostat det. Det känns. Oh! Ja, samma. Chatta för det. Word of line. Ja, jag kan inte chatta för det. Hey man! Du nöjs dig chatta du fyrt longer. Oh! Misskontroll. I lost the control. Nu kommer pusta, ha? Jag kör på. Okej, är det lilla jag gott? Ja, det var slöjvan. Ja, hemskt. Jag ska styra sig här. Ja. Uppspel. Får ju egentligen det. Jag vet inte. Det är bara klick på skiten. Pussar då? Ja, jag kör på. Ja. Kan du det? Do you even boost det? Ja. Trick me yourself. Find out där. What? Och då är det. Misskontroll. Misskontroll. Första A och så satt jag av A och så nu satt du. Never! I need to get to you! Ska man få 3 rätt för att jag vinner efter? Wow! Misskontroll. Jag vet inte, tror jag glöjorna. Så basically man släpper allt sin natt. Jo, du får det. Så ganska du börjar. Jag vet inte jag kan ta mest. Så rasta. Bandet bakar ju alltid. Bandet bakar ju. Det där utgör områd som här bara. Alla tror jag. Det var dejer. Jag tänkte inte där. Jag var banan då. Knappt det blev allt lilla. Så snurrar jag Är det mot inte det? Kom Jay också, Anna, kom bara sitta och chilla. Okej, jag sitter och chillar. Jag vet, tyck om spela. Tyck om spela. Oh, hånd! Det är shit. Big ass hands. Nej, är det shit. Det är helt. Jag tror jag nu. Så... Hur ska man avgå nu? Vad är det nog det? Så kom till ditt roulette och började också. Jag är helt spridda mig. Är du still? Nej. Så vi har inte roulette till att vi ska dodga. Wait, what? Titta så tidigare roulette. Så Så hvis det var lycka och en person så hade jag inte det. Jag vet inte. nice, borde bara förstärka den här. Ja. Fast 10 allt. Ja, jag borde kanske speed och acceleration. Bye. Nej.
Christian många gånger. Nej, fattar vi. Jag tror inte det är Nej, wow! Okej, jag tar ju kört det, vänta. Så man vill alltid stryka det. Det är aldrig det bästa vi gör. Men det är sån här som boost. Ja, försöker snälla. Men jag var inte kvar det då. Det är något framför mig, att det var släppt. Samma Nej, cool. Amen. I'm out. Bro. Whoa, boost! And I missed it. Sponsor cover. Oh, boost! Whoa! Friends? Jag vet inte. Ni fick boost. Yes. Faktiskt väldigt gott. Teka! Det är rätt löjligt. Bara göra. Nej, ett bända som börjar med som ett helt band. Hej! Hur kan du? Jag tar sin boost. Oj, satan! Jag bara... Nej! De som spelar du klarar det att botten Varje försök mot din Ninja. Så Nej, jag driften blir så. börjar jag vara större. Lev. Wow! Himlen, du vart pusse. Wow! Wow! Ja, det är du som... Nej, det är du som... Står vi Jag så. ska också ta det där. Wow! Shut up man, du kastar ena för bara mig. Aspect. Wow, nej, vad för länge? Han säger att du kan klimma av. Ja, kan man det? Slipper du så bra. Kul där. Ah! Stöjda. Kom till. Vad är det? Ja, man kan drifta! Okej, jag vet inte vad jag gör nu. Jag vet inte, jag har inte någon. Så står det Andreas! Jag tycker illa av det. Nej! Släpp bort den länge, jag ser mig. Ja, jag tappade det. Så står det. Men det kan jag rädda dig safe. Ja, hej då. Spelar jag alltså. Ja, det var det. Har det gött? Alla har kunnat se på.